Vi köpte det här huset för snart 30 år sedan. Då behövde vi en bostad med många sovrum och även arbetsrum. Sen har tiden gått och nu är behovet helt annorlunda och då funderade vi på kan vi kanske hyra ut en del av vår bostad. Och så en dag så läste du i Göteborgs-Posten att Räddningsmissionen hade ett koncept. Hjärterum. Och då sa jag till Arnold, men titta här. Det här har vi ju pratat om att vi ska hyra ut. Nu kan vi få lite hjälp med hur vi ska tänka när det gäller lägenhet, vad vi ska ha. För vi var inne på att hyra ut övervåningen först. Och så kom ju de hit, tre stycken duktiga snickare och sa direkt, nej men där utbyggnaden är allra bäst. Bon daha waxaan imiday 2015 bishii 8-aad baan imiday aan maxay haydeen wallahi waxa deganaa dad kala duwan oo qaxootiya oo Soomaali ka mid yihiin Afghanistan Eritrea Arab wala isku jiray rag iyo dumar baa laaha. Här hade vi ju en bastu som användes mer och mer sällan och en dusch. Och nu blev det då ett litet matrum och ett kök istället. Här kunde vi, om man fixar till en toalett förhållandevis enkelt, ordna med en egen ingång till lägenheten. Och det var en del utskick som behövde fixas. Från hjärterums sida så är det ju inga krav på oss. Vi är ju bara hyresvärd som har hyrt ut. Men det känns ju väldigt roligt när man får en person som bor i samma hus och kunna umgås och göra lite olika saker. Jag hade just blivit pensionär när hon flyttade in här, Sara, så att jag hade behov av att vara igång på något sätt. Och när jag förstod att hon tyckte det var roligt att baka, men aldrig hade använt en ugn innan, så sa jag, då kan vi göra det ihop, för det tycker jag också är roligt. Jo, en fundering som vi hade var ju, vad ska våra trevliga grannar tycka? Jag gick runt och pratade med dem och förklarade hur det hängde ihop och vi har ju bara fått positiva kommentarer och en del har varit väldigt pushande och påhejande. Och det är nästan som man kan se i ögonen att de tänker om inte vi skulle kunna göra något liknande själva. Jag har inte märkt att jag har ett barn och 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 har ett barn. Udegen dadkan la jaarka ahay gurigan la deganayna wadad aad u wanaagsan. Jag gillar barn och ungdomar och allt arbetat med barn och ungdomar. Det är väldigt roligt att ha dem här, nu när våra egna barn har flyttat.